Ja, mina vänner, varmt välkomna ska ni vara till veckanalysen. Innan vi drar igång så tänkte jag faktiskt ge ett litet tips när det gäller föräldraskap. Jag vet ju att det är många av er som lyssnar som har barn eller som kanske går och väntar och ska få barn. Jag ser ju statistiken där, det är många som är omkring min ålder, lite yngre och del lite äldre. Och, ja, det är ett kluster omkring min ålder. Så jag tänkte ge ett tips. Och det här kanske många av er redan känner till, men jag tänker påminna om er för det. Påminna er om det för att det är väldigt viktigt. Barn och ungdomar, de gör inte som ni säger utan de kommer att härma er. Det är väldigt, väldigt viktigt. Så det är en viktig grej att tänka på. Så att, vad menar jag med det då? Jo, jag menar bara att ni ska bete er i allting ni gör precis som ni vill att ert barn ska bli. För att han kommer att härma er. Han kommer inte att lyssna på bara vad du säger. Utan han kommer att ta efter ditt beteende. Hur du gestikulerar, hur du pratar. Allting hur du beter dig kommer han att ta, snappa in och härma. Så vill du ha ett barn som är råkaxig, liksom, tog självsäker och så här, då ska du ha en sån approach. Då kommer ditt barn att ta efter det mycket lättare. Vill du ha en ödmjuk pojke eller flicka eller vad det nu kan vara. Då ska du vara det ödmjuka du. Så det där är väldigt viktigt. Att barnet kommer att ta efter hur du beter dig. Inte hur du säger att han vill att han ska vara. Och så att han kommer att härma ditt beteende. Så bara en liten påminnelse. Det är väldigt viktigt. Jag har själv funderat i det där. Jag är egentligen en väldigt mesig person. Jag är riktigt tunt egentligen. Och väldigt varm och mjuk och ödmjuk och sådär. Och i den världen vi lever i och växer upp i så krävs det ju ändå att man har ett självförtroende någonstans. Annars är det risk att man blir nedtrampad. För det är ganska tuff miljö vi lever i. Och därför, för att få en bra självkänsla och ett bra självförtroende så är det extremt viktigt. Det här säger jag från egen erfarenhet. Jag har väldigt bra erfarenheter från de här bitarna. Det här säger jag för att hjälpa er. Och det är att se till att ert barn, oavsett om det är pojke eller flicka eller vad det nu kan vara, att den får börja tidigt i någon aktivitet. Antingen idrott i grupp eller individuell idrott. Alla kanske inte passar att vara idrott i grupp, utan vissa kanske passar mer att vara individuella idrottare, till exempel då friidrott, det är ju mer individuell prestation. Men att se till att få in att sitt barn börjar på någon idrott till exempel, eller vad det kan vara, någon förening där man skaffar sig kunskap inom någonting och utvecklas målen, det är det bästa försäkran du kan ha till att ditt barn ska få en bra självkänsla. Och sen i kombination med vad du utstrålar till ditt barn är också väldigt, väldigt viktigt. Så det är bara tips från mig i alla fall. Se till att de rätt tidigt börjar med någon. Kan vara dans eller gympa eller hockey kanske eller fotboll eller friidrott till exempel som jag gillar mycket. Men det är i alla fall den bästa tipsen jag kan ge er om ni vill ha. Om ni vill ge ert barn en bra självkänsla i framtiden. Att se till att tillhöra någon grupp där. Och sen kan det ju vara så när de kommer upp och blir större att det kanske inte var någonting för dem riktigt. Då finns det andra saker man kan pröva att man inte ger upp då, utan måste man på leta lite grann tills man hittar någonting som passar. Det finns någonting för alla där ute, men i alla fall att man kommer in i någonting och sen att man får upp ögon för någonting och på så vis kan man bygga upp en självkänsla, en tillhörighet, en grupp och sådär. Det är väldigt, väldigt viktigt. Så att bara tips från mig. Det är en liten påminnelse. Många känner ju säkert till de här tipsen jag har sagt. Men jag tycker att det är viktigt att lyfta fram det. För att jag vet hur viktigt det här är. Det här var grejer som var bristande i min uppväxt. Och jag valde ju i min tonår att gå en mera svajig bana. Så kan vi uttrycka det. För att söka bekräftelse och bygga upp. Tips där. Hur som helst, det var mitt lite tips där om föräldraskap. Kan jag påverka någon till det positiva så tycker jag det bara är bra.
Vi börjar titta på OMXS30. Den kommer upp här. Jajamän, där har vi den. Jag har vänt ner direkt här efteråt. Jag är fortfarande bullish inställd till börsen, ska jag säga, med den här targeten som jag hade i förra filmen, på lite sikt. Rekylen har än så länge inte uppvisat något beteende att den är färdig. Jag tycker att man ska hålla koll på positiva omslag här omkring MA50 som är just nu stigande på det här viset. Det är en möjlig vändningszon där vi skulle kunna få en vändning tillbaka upp mot toppen här. Horisontella 1560 är också en intressant nivå att hålla koll på, positiva omslagskandels med en möjlig bounce tillbaka uppåt. Så det är så som jag väljer att se OMX inför veckan här. Intressant att hålla koll på positiva omslag här nu i den rörelsen neråt här. Jag tror att den här rörelsen inte är färdig, utan vi kommer att behöva komma ner till omkring 1560. MA50 är den zonen innan den här är färdig. Men skulle vi kunna etablera close ovanför 1586 här, då ser det som en bullish signal för uppgång då, att vi primärt då ska upp och testa gamla toppen 1594 här någonstans, 1595, med chans upp på den gamla targeten som jag satte här för någon vecka sedan. Men jag tror i alla fall i det större perspektivet, när den här rekylen väl är färdig, så kommer vi att slå tillbaka uppåt igen, som jag vill se OMXS30. Så håll koll på de här nivåerna på nedsidan, intressant att hålla koll för positiva omslag. Och då gör man ju på det viset med de tipsen man får i min nybörjarkurs i teknisk analys. Då använder man sig de tipsen för att identifiera bouncer tillbaka uppåt då. Och vi som läser och studerar litteraturen som jag tipsar om, Howard Bandys, extremt akkurata böcker. De är så akkurata så man blir nästan, man rådnar nästan när man läser dem där. Hur som helst i alla fall, han talar ju om också att alla höga sannolika signaler som går att identifiera från den tekniska analysen, det vill säga kvantitativ teknisk analys, och matematiken då som han är specialist på, de är väldigt kortsiktiga, de höga sannolika signalerna. Det handlar bara om någon halv procent hit och dit. Väldigt många små vinster. Det är sådana signaler man ska titta in på. Jag har försökt att ge dem tipsen också i nybörjarkursen där på pappnotisen, att man ska titta väldigt kortsiktigt för att identifiera höga sannolika signaler. Yes. SP500 har rekylerat ner, täppt till gapet. Än så länge ser jag det här som att det inte är något vändande beteende. Och jag tittar på potentiell mer nedsida här. En intressant zon att hålla koll på här för SP500 är 2340. En möjlig nivå som vi skulle kunna få en potentiell vändning. För det är vad jag tror kommer komma i SP500 här när den här rekylen är färdig. Så tror jag kommer att slå tillbaka uppåt här med ett återtest. 2400 här, en möjlig target på ovansidan. Än så länge inga positiva candlesticks, ingen vändande beteende här, utan det är fortsatt fall som jag vill se det. Får vi inte in positiva omslag på den här nivån som jag nämnde, då är det även MA50 också aktuell som kommer stigande här för SP500 i en möjlig vändning sen på börsen. Det var de två indexerna. Vi kan titta på Tyskland också. DAXen likaså har ett stort gap, kommer in här under. Jag tycker man ska bevaka MA50 här som kommer stigande på 11720. En intressant zon att hålla koll på, positiva candlesticks med möjlig vändning här då. Tillbaks upp mot toppzonen här då, 12 000 dryga. Så att samma sak här, ser inte ut att vara färdigt på nedsidan, så kan jag uttrycka mig. Vi ska titta lite grann på guldet, ska vi kolla på såklart. Guldet har ju rekylerat ner väldigt kraftfullt här, och det här är en väldigt fin rekyl som jag vill se det här, och hålla koll på positiva omslagscandlesticks här nu med en möjlig vändning tillbaks upp mot den här toppen 1260, ja, precis. Vi har inte fått någon vändning vid den här zonen som jag pratade om, utan det har ju bara varit kraftiga röda staplar här. MA50 är en möjlig vändningszon.
där vi befinner oss strax under, så vi får se om vi kan få in något kraftfullt positivt omslag, så ser det intressant ut då med en möjlig vändning tillbaks upp mot toppen. Får vi inte in någon positiv omslagscandlestick här, han skulle behöva ta ut 12-16 här på ovansidan, men close för en möjlig bounce då på ovansidan, så är det i så fall den här horisontella 11-80 som är en intressant zon. Så att det är två möjliga vändningar här, antingen här om vi kan få in en close on för den nivån, alternativt bevakar vi då vändningar omkring horisontella 11-80 här då. Jag tror i alla fall att guldet kommer att slå tillbaks upp med sikte då 12-60 här någonstans. Oljepriset har brutit neråt och den här rangen som vi har pratat om ger target ner mot stödzonen omkring $51. Den är ju då vid den här toppen som kom in här. Vi har än så länge positivt tryck just här just nu. Jag skulle ändå välja att vara lite försiktig här nu och se lite grann vad vi får in för beteende med risk då, för att vi kommer komma ner lite längre ner här då. I det stora hela, nu när vi har brutit neråt här, så tittar jag ändå på en möjlig vändning här för oljepriset tillbaks uppåt här då. Det blir någon sån här variant. Vi kommer slå tillbaks uppåt, det är det som jag tittar på. Det ska bli väldigt spännande att se om vändningen kommer härifrån eller om vi behöver komma ända ner mot 46 dollarzonen innan vi kan få en potentiell vändning i marknaden. Vi får hålla lite koll på den här, kanske blir lagom att identifiera någon specifik nivå på trigger på ovansidan då i nästa film som kommer om en vecka då alltså. Och kolla den här bilden. Det här är faktiskt en av mina drömresor jag skulle vilja göra. Åka till Borneo och var i deras djungel. Borneo har ju jordens högsta regnskogsträd. Den är helt enorma träd. Det är alltså träd på nästan 100 meter. Så stora träd. Och så har de såna här vackra linbanor, höll jag på att säga. Vad heter det? Såna här vackra gångar uppe i träden. Så man kan gå och ta kort och sådär. Det är en liten drömresa jag har, skulle jag vilja göra sen när mina barn blir större. Så att, ja, jag bara kom att tänka på det när jag såg bilden där. Ha det så fint. Sköt om varandra och en trevlig helg önskar jag allihopa. Ha det bra. Hej.